un sud antico coltivato a grano, un sud antico coltivato a grano. Kulturnatten 2011. Tjo och stimma vuxna på stan, långt in på natten. Kulturnatten invigdes av Kristina Alcer, som höll tal utanför domkyrkan. Så jättekul att så många har slutit upp ikväll. Och så härligt att det inte varken regnar eller blåser eller snöar. Konsten har flyttat ut i staden. Konsten har blivit tillgänglig för dig och för mig och för alla som besöker vår vackra stad. Vårt vackra län, vårt vackra landskap. Sandgärdsgatan, Glasgatan. Vi kan ta oss ifrån domkyrkan till Oxtorget och beundra de 8 pollarna utan att se ett fartyg i närheten. Att få förena det gamla kulturarvet, att få knyta ihop det med den moderna tiden. Att få knyta ihop glasriket än mer med Växjö än vad vi har gjort tidigare. Ja, det är värt att firas. Och vet ni, så här kommer det att se ut om en liten stund längs Sandgärdsgatan. Vi har gjort ett performance som heter Frozen Fire i samband med invigningen av glaskonstverket som har placerats ut på Sandgärdsgatan här i Växjö. Och det är du som har stått för designen på själva skulpturen bakom oss. Precis. Det är då som du ser här ett kristallglas fast i is. Jag har jobbat tillsammans med en skulptör som heter Tjåsa Gusfors som är, jag jobbar bland annat i Jukkasjärvi med glasskulpturer. Så att jag har då skissat upp ett glas och har formgivit ett glas som hon har skulpterat åt mig. Vi har jobbat med en kille som heter Ville Christiani från Circus Arts, Burnt Out Punks, som är specialist på jonglering med eld. Så har vi sammanfört då eld och is i det här performanceet. Föreställningen, den här showen som vi har haft nu, tycker jag framförallt var det väldigt roligt att göra, just för att det blir, att man pratar om glaset som en symbol ganska mycket här. Att använda is kan kännas ganska naturligt, för att is och glas har ju ganska mycket liknande egenskaper faktiskt. Och i och med det här så ställer man också frågan, vad är ett glas? Och om man då säger det med att man jobbar med symbolspråk, så har ju glaset är ju ganska mycket en symbol för det här området, för glasriket, och har haft stor betydelse. Så på så sätt så är det roligt att vi tog den här chansen och gjorde den här föreställningen runt det. Och då kunde du berätta mer om Ville. Mm. Ja, för det har vi också jobbat med. Ville har också prövat på olika rörelser som man använder i glasblåsning. Själva pipan. Så det är på ett sätt en hyllning, som Nina sa, till glasriket. Fast det är en annan form. Kommer det stå här, det här glas, kristallglaset? Ja, precis. Det får ju då vädret avgöra lite grann. Det kommer att stå kvar här. Men blir det varmt och tö så smälter det. Om det är en kall vinter så kommer det stå kvar. Det är en del faktiskt av vårt performance. Lite grann. Att det får vara en, vårt bidrag, vår skulptur eller vårt konstverk här på invigningen är just det här performancet. Att det börjar smälta
är en betydande del av det, att du får vara så länge. Längs med Sanjärsgatan kan nu växjöborna beskåda de 8 konstverken. Men se där, är det inte självaste ärkebiskopen som provsitter. På Palladium visas Chaplin-film. Gammal ung kom för att återigen få skratta åt den älskade luffaren. Ikväll har vi har haft barnfilm under eftermiddagen och barnteater. Nu kör vi Charlie Chaplin-film här ifrån körrummet. Det som är speciellt är att det är en live-pianist. Det är stumfilm och så är det en live-pianist som spelar till filmen. Så det blir riktigt som en gammal biografkänsla. Vi visste att vi skulle ha ett filmtema på Kulturnatten. Och sen utifrån det så kom vi att tänka på lite så här gammal biograf. Och sen så hittade vi Edvard von Past på internet. Såg att han körde med live med stumfilm. Så då tog vi kontakt med honom. Han ville jättegärna komma hit, så vi blev jätteglada. Du skulle kunna börja presentera dig, vad du heter och vad du gör. Ska jag titta på dig då? Eller? Ja, du kan titta på dig. Mm. Ja, jag heter Edvard von Past och är stumfilmspianist. Hur kom du, när började du med detta? 1994. Och varför? Det var via en annons i Uppsala Nya Tidning som då sökte en stumfilmspianist till en gammal biograf i Uppsala som heter Slottsbiografen. Som man då precis hade restaurerat. Överhuvudtaget upptäckt att den fanns bevarad under de nya kulisserna. Det var rätt häftigt. Den var helt intakt och då tänkte man, nu ska vi bara köra stumfilm. Och så behöver vi en stumfilmspianist. Då anmälde jag mig och så fick jag jobbet och sen så har det rullat på. Hur känns det att vara här? För här är ju filmerna, är ju, de har ju sig kopior från 60-talet. Men filmerna i sig är från 1917. Och precis. Sen. Och biografen är från ungefär samma tid. Ja, precis. De var väl från 1921. Ja, eller något sånt här för mig. Ja, det blir ju väldigt häftigt. Ja. Och jag själv anser mig vara född i fel tid. Så det är väl en ganska bra sammansättning, tycker jag. Ja, just det. Och så perfect match på alla. Ja, men precis. Alla tre plan. Det blir en magisk symbios mellan publik, film och musiken via mig då. Tycker du att det är svårt? Kollar du samtidigt på... Ja, det gör jag. I början var det väldigt svårt att spela till film.
precis när jag började. Då försökte jag i alla fall vara väldigt noga med att inte spela fel. Men ganska snart så kommer man underfund med att spela fel, det finns ju inte. För det är egentligen ingen som vet i publiken här vad jag ska spela, när och hur. Och när man förenas med det faktum att det är så, så blir det mycket enklare och mycket häftigare. Mycket lättare att komma in i filmen. Då kan jag spela fel hela tiden, ja, utan att någon vet om det. Är inte det? Ja, just det. Nej, alltså missförstå mig rätt. Ja, visst, det blir rätt. Det men är inte precis. Det som är improvisation? Men precis. Improviserar du bara? Eller har du, mycket. Sen spelar jag mycket klassiska stycken också. Ja. Just det. Det går alldeles utmärkt att spela Mozart i stumfilm. Det funkar. Jag var inne en liten sväng och lyssnade bara. Och det var mycket garv och mycket... Du var med hela tiden. Ja, och det är ju så här att... Tycka man, vad man vill om biografbranschen idag, va? Men film ska ses på bio. Så är det. Och ja, jag hoppas verkligen att alla biografer, stora som små, överlever. Och det verkar ju gå hur bra som helst. Så att, och det glädjer mig mycket. Men det kändes som ett väldigt bra koncept när vi kom på idén. Och kändes självklart att köra just på en kulturnatt också. Så jag hoppas att det är uppskattat. Och det var väldigt blandat med åldrar. Det var både så här föräldrar med sina barn och sen var det lite medelålders och lite äldre. Så att det var verkligen så här någonting för alla. Och det är det som jag tycker Palladium, alltså det är det Palladium ska vara också. Det ska vara ett hus för alla. Där alla känner sig välkomna och bekväma med att gå och uppleva så här kultur och musik och film. Palladium var också utställning på gamla filmaffischer. Varför börjar man samla på gamla filmaffischer? Ja, den första filmaffisch jag fick, det var Exorcisten. Den fick jag när jag var av en biografägare nere i Skåne. Ett samhälle som heter Lundsbro, där jag växte upp. 1974 när det gick Exorcisten. Då hängde jag ofta ner på den biografen och fick den affischen. Och sen började jag samla när jag var yngre. Främst äldre, nästan bara skulle jag säga, för att det finns ganska få utav många av de här affischerna som det slängdes mycket mer för. Idag sparas det mycket mer och jag tycker inte de är lika snygga heller. Det var ett annat pappersmaterial för som var snyggare att ha på väggarna, tycker jag. Alltså, tjockare, mer strävare papper. Ja, vi gjorde en vägg här med en vit vägg med rött och svart, och det tycker jag är snyggt i affischer, sådana här gamla. Så även om inte filmen är så kända, så är det, tycker jag, snygga affischer som hänger här bak. Det är Erich von Stroheim, den här sin Roman, som har tecknat den här affischen på 30-talet. Sen har vi en Håkan Björne som har tecknat i början av 70-talet, kom långt ner i halsen, med Linda Lovelace. Sen är det en av Ingmar Bergmans första filmer, Kvinna utan ansikte. Och sen är det uppföljaren till De kallar oss mods, Ett anständigt liv. Steffe och Kenta, tycker jag. Ja, det är snygga färger med rött och svart. Kan du se en koppling mellan en riktigt bra film och en bra filmaffisch? Eller spelar det ingen roll? Kan det vara? Ja, det spelar roll, tycker jag. Det kan vara en väldigt snygg affisch, men filmen behöver inte vara så bra för det. Filmen kan ha kultstatus utan att vara bra, och det kan vara en väldigt snygg kultig affisch till det. Sen finns det filmer som är väldigt bra som har en ganska tråkig affisch. Jag kommer inte på någon nu rappet, men det finns. Ofta tycker man att filmen är väldigt bra, så någonstans så fastnar man ofta för affischen också då. Jag tror det. Det sitter känslor kopplade till att se en affisch som man har kring filmen. Hur ser du hemma hos dig då? Är det inte en fläck på väggen som är tom? Allt det som sitter i den här utställningslokalen idag, det sitter nere i min källare. Det sitter nere i mitt så kallade nostalgirum. Så det hänger nog den 30 affischen. Mm.
Kronobergsgatan 8 har Lisbeth Sandvall sin ateljé. Hon jobbar mest med olja. Vad är det som gör olja så speciellt? Det är långsamt. Nej, det är, ja, det är faktiskt en anledning att jag jobbar med det. Det är att det tar tid innan det torkar och att man hinner stanna upp. Jag vet ju inte när jag börjar jobba vad jag kommer att måla. Jag har ingen färdig bild i huvudet och då är det ganska bra att det tar lite tid innan färgen torkar. Mm. Blir det väldigt genomtänkta målningar då? Nej, inte mer. Utan det är mer att man kanske stannar upp och att man ser nya saker när man har vilat ögonen. Att man inte är i processen hela tiden utan man gör lite paus och man ser den lite mer på avstånd. Så. Hur har det varit idag? Eller kväll på kulturnatten? Det har varit mycket folk. Det känns som att det har varit mycket folk på stan också. Det är kul att ha öppet på kulturnatten för det är många som är positiva och tycker det är roligt att vara ute en lördagkväll. Vuxna på stan som är, tycker att det är kul.
Du är beredd? Hur har det gått här ikväll? Hur har det gått ikväll? Hur har det gått här ikväll? Hur har det varit? Det har gått jättebra. Precis. Smärta folk. Fyra tavlor i kyrkan. Fyra tavlor. Jag var där först nere i kyrkan med glaskonstnärerna. Fyra tavlor sålda ikväll. Ja. Fyra stycken utav dig. Dina tavlor? Ja. Ja, de som står runt. Ja, men det är ju jättebra ju. Ja, de andra nästan slut. Ja. Men hur är relationen här då? Vad tycker du om konsthallen? Vad tycker du om denna konsthallen? Andra konstnärer? Nej, denna. Denna, vad tycker du om denna? Vad tycker du om damen där? Vad tycker du om mig då? Vad jag tycker om dig? Så pass. Ja. Man försöker. Det är sjunde gången hon ställer ut här på Sigma. Så det är lite ömsesidigt den här relationen. Ja, vi har det med alla konstnärer. Ja. De ringer och skriver och vill ställa ut här. Och jag fick en otroligt fin kritik från en väldigt bra kritiker här i Växjö. Där har vi det, ja. Han är väldigt dramatik och djup. Det var inte att han trodde att det här var blod, men det är kärlek. Det är kärlek, okej. I varje tavla vill jag meddela något som har betydelse för varje människa. Ja. Och den röda linjen betyder kärlek som alla människor har inom sig. Kulturnatten 2011 avslutas på deluxe till tonen av Idas Apollonia. Varsågoda. Lockar av själv.
ne veux pas de cette morale-là. Intransigeante et au nom de la foi, je ne veux pas de cette violence-là. Sans l'invisible, au nom de l'omerta, je ne veux pas du cinéma. De précaution, au nom de ce principe, je ne veux pas.